väldigt tidig morgon. Och ja, klockan är 5. Jag ska gå och göra ordning Viktor Adam för att flyga till Göteborg. Det blåser en del där redan nu på morgon, men det ska bli värre under dagen, så vi tänkte att vi, plus att det kommer in regn över Karlstad området, så då var det bäst att sticka tidigt. Så vi får se om vi kommer dit, eller om vi får kanske landa i Mora eller någonstans på vägen. ÖFK Radio, Viktor Adam, taxorit för startbana 18 och lämnar söderut. Östersund, kontroll, Sigurd Erik, Ludvig, Viktor Adam. Viktor Adam, Östersund. Ni startat Optand, går söderut just nu på 2000 fot, 4 personer ombord. Önskar gå enligt färdplan mot Göteborg och Säve. Viktor Adam lämnar söderut och 4000 där under, Kunhelge 9-9. Vi börjar med 4000 upp där under, Kunhelge 9-9-2. Sigurd Viktor Adam. Tjena, tjena. Stormen, stormen. Hej. Hej. Vadå, ett jävla vad skönt att ni lever. Jag tänkte, det kan vara nu de dör. Ja, nej, men det var det inte. Ja, vill du komma in? Idun undrar om eventuellt Johannes kommer och hämtar. Ja. Livrädd då? Jag tror att vi kommer på nästa idé. Men du tycker det är kul det här? Ja. Hörrni, de skriker. Nu är man ju helt färdig. Jag är alldeles vimmerkantig. Det kräver lite.
Jag vet inte. Det här är kanske ingenting man kör två gånger. Nu kör vi det näst värsta, Helix. Ja. Herregud. Skakar hänt, man är alldeles skakig. Pappa, du måste köra fritt. Vi provar de här låtsasköttburgarna. Får jag smaka? Var det gott? Det ser ut som falukorvarna. Det är inte så gott. Okej, okay, och nu friskoburgaret här. Vad tycker du? Ja, den var ju betydligt bättre. Friskoburgarna. Ja. Det var bra, men den här är bättre. En helt vanlig frisco. Avrundan dag på Liseberg. Smörigt, popcorn, tårtbit. Ja, Håkan, vad ska vi? Åka båt. Men först? Tåg. Till? Göteborg! Vi är väl i Göteborg. Nej, det är sant. Ja, vi ska till Göteborg central. För oss är central. Det som Göteborg alltihopa här. Nu kommer kapten Hans och plockar upp oss. Skepp och hoj! Då vet ni var ni har den här fallet. Ja. Skål för det! Är du blöt, Valle? Ja. En jävla tur att man har såna där vänner som bjuder på en båttur ut i sjön. Ut i Salthavet. Hur? Ja. Trevligt. Ja. Vad skönt. Nej. Och en vanilj. Ja. Hemfärd från Säve, Göteborg. Och vädret är ju inte så jävla uppmuntrande, får man ju säga. Ja. Avgångshallen. Men vi skiter i att åka hem, helt enkelt. Åka till Smögen då?